Välkommen till min lilla serie som jag kallar Påskvandring och som går igenom dagarna i påsken från dymmelonsdagen till och med annandag påsk. Idag är det skärtorsdagen. Det är den dag då vi brukar se barn utklädda till påskkärringar komma till oss i våra dörrar. Och det kan vara gulligt, men det har ingenting med den kristna påsken att göra. Skärtorsdag, skär, kommer ifrån ordet rena, tvätta. Och man använde det namnet på dagen för att det var den dagen då Jesus instiftade nattvarden den sista kvällen med lärjungarna innan han gick till korset. Och då han också tvättade lärjungarnas fötter. Han renade dem, han skärade dem kan man säga. Den största var allas tjänare, för att tvätta fötterna, det var ett slavjobb. Och det här gjorde Jesus på sina lärjungar den där sista kvällen. På engelska så använder man ordet minister, både för en minister, en premiärminister i politiken, och för en pastor. Och minister betyder tjänare. Den största tjänaren, premiärministern, ja, det var Jesus det. Han var störst, men han tjänade. I många pingstkyrkor och frikyrkor så har man på skärtorsdagen det man kallar för Getsemanestund. Det är en gudstjänst med mycket bibelläsning och bön och sång och också nattvardsfirande, då man påminner om när Jesus Kristus var i Getsemane, den trädgård i utkanten av Jerusalem där han och lärjungarna ofta var. Jag tog mig till Djurens naturreservat, för där finns det jättelika ekar. Och det var för att knyta an till de gamla olivträd som står och stod i Getsemane trädgård. När jag var i Jerusalem på en resa när jag gick gymnasiet, då kunde man få komma till Getsemane och jag såg de här knotiga olivträden och guiden sa ja. Det var vid ett av de här träden som Jesus bad. Och det där var ju fantastiskt. Våra ekar i Sverige kan ju vara upp till 1000 år. Men inte 2000 som ett olivträd kan vara. Jag läser från Matteus evangeliet. Sedan gick Jesus med dem till en plats som kallas Getsemane och han sa till lärjungarna, sätt er här medan jag går dit bort och ber. Han tog med sig Petrus och Zebedeus, båda söner, och han greps av sorg och ångest och sa till dem, min själ är djupt bedrövad ända till döds, stanna här och vaka med mig. Han gick lite längre fram, föll ner på sitt ansikte och bad, min far, om det är möjligt så låt den här bägaren gå förbi mig, men inte som jag vill utan som du vill. Han kom tillbaka till lärjungarna och fann att de sov. Då sa han till Petrus, så ni kunde inte vaka en enda timme med mig.
Vaka och be att ni inte kommer i frestelse. Anden är villig, men köttet är svagt. Sedan gick han bort för andra gången och bad: min far, om den inte kan gå förbi mig utan jag måste dricka den, så sker din vilja. Han kom tillbaka och fann återigen att de sov, för deras ögon var tunga av sömn. Då lämnade han dem och gick åter bort och bad för tredje gången med samma ord igen. Sedan gick han till lärjungarna och sa till dem: sover ni fortfarande och vilar er? Nu är stunden här då människosonen utlämnas i syndares händer. Res på er, nu går vi. Han som förråder mig är här. Medan han ännu talade kom Judas, en av de 12, och med honom en stor folkhop med svärd och påkar från översteprästerna och folkets äldste. Förrädaren hade gett dem ett tecken och sagt: den jag kysser är det, grip honom. Och han gick genast fram till Jesus och sa: var hälsad, rabbi, och kysste honom. Jesus sa till honom: min vän, är det därför du är här? Då gick de fram och grep Jesus och höll fast honom. Men en av dem som var med Jesus lyfte handen, drog sitt svärd och slog till mot översteprästens tjänare och högg av honom örat. Då sa Jesus till honom: sätt tillbaka ditt svärd i skidan. Alla som tar till svärd ska dödas med svärd. Eller tror du inte att jag kan be min far att han genast sänder mig mer än 12 legioner änglar? Men hur skulle då skrifterna uppfyllas som säger att det här måste ske? I samma stund sade Jesus till folkhopen: som mot en rövare har ni gått ut med svärd och påkar för att gripa mig. Jag har suttit i templet varje dag och undervisat utan att ni grep mig. Men allt detta har hänt för att profeternas skrifter skulle uppfyllas. Då övergav alla lärjungarna honom och flydde. De som hade gripit Jesus förde honom till översteprästen Kaifas, där de skriftlärda och de äldste hade samlats. Jesus gick ut till Oljeberget och vi var med alla 11. Vi skulle följa honom troget, aldrig svika troden själva. Men i Getsemane trädgård somnade vi när han bad: Fader, om det är din vilja, ta denna kalk ifrån mig, dock ske din vilja, inte min, inte min. Ensamma när i bönekampen och i sin ångest han ropar, svett blir till blod på hans panna när all vår synd blir hans börda. Men i Getsemane trädgård sover vi medan han ber: Fader, om det är din vilja, ta denna kalk ifrån mig, och ske din vilja, inte min, inte min.
Folkhopen närmar sig i mörkret med svärd och stavar i handen. Judas förrädaren aposteln ge sveket kyss åt sin herre, och i ett semane trädgård sviker vi alla och flyr. Fader, om det är din vilja, ta denna kalk ifrån mig, dock ske din vilja, inte min. Tack Herre att vi får fira skärtorsdagen. Tack för din kärlek ända in i döden, i lidandet. Tack för att vi får fira ännu en påskvecka. Amen. Öppnade ögon, Herre min.